Tjena, tjena Thomas och välkommen tillbaka till Gryt och Fjortkarriären med Pontus Norrlättet. Idag så ska vi ta och möta Dortmund direkt i öppningen för att se om vi kan klättra lite i tabellen, potentiellt sänka dem lite grann också. Startövlan kommer ni få se in i matchen, så att jag tänker att vi ber oss raka vägen in helt enkelt. The man to watch. Three goals in his last three games. Will he be hard to stop again? Stay with us on EA TV. Den magnifika gula vägen. Signal Iduna Park. Alltså, blir fotbollen bättre än så här? Startövlar för Dortmund, Kobel, Thomas Ndika, Sylle, Dalot, Özcan, Antonia, Zielinski, Hoffmann, Chukwueze och Haller. Meyer, Ryerson, Kamada, Ramos, Schlotterbeck, Kahn, Adeyemi. Alltså det är ju ingen svag startövlar, men jag ser ingen Marco Reus. Vår startövlar, Hradecki, Dalbert, Nilsson, Baumgart, Zanotti, Rigota, Matic och lilla Lukas Kunse, Larsson, Dobbik, Jong Woo-jong. Benken, Kovacevic, Bora, Bellarabi, Kunse, Kang Sung-jin, Hamsik och Botheim. Lukas Kunse har ju varit i fin form de senaste matcherna, så jag tänker att han kan väl starta liksom. Jag tror nog att det kan vara ett vinnande koncept. Men det återstår helt enkelt att se nu när vi tar avspark mot Borussia Dortmund. Nej! Klarade inte riktigt den skillmoven. Aj, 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 Antonia igenom. Stolpen in, du skämtar! Alltså, det är ju ett skämt. Det är ett jäkla skämt. Hradecki har i alla fall lyssnat på Forcecast denna gången. Som jag ser till honom att göra i intervallerna mellan videos. Jag har snackat lite med han, Hradecki. Säger till honom att han måste lyssna på Forcecast så att han fattar att fansen inte ska kunna bli besvikna på honom, men inte jag heller. Så länge han slänger sig så kan vi inte tycka illa om det, för då har han ju alltid försökt. Alltså what the fuck, vad de vinner tillbaka den. Baumgartel vinner boll igen. Zanotti upp mot Jordan. Jordan vidare till Dobbik. Dobbik med en skär till Rigota. Rigota tvingas ut mot kanten. Till Jordan. Till Matic. Till Kunse! Lukas Kunse! Den absolut fucking bästa spelaren i Gryt och Furt. Visar framfötterna ännu en jävla gång alltså. Under mitt ledarskap gör Lukas Kunse vårt första mål på Signal Iduna Park. Alltså grabbarna är så jäkla bra på att passa. Kobel är, jag skulle vilja säga, en av världens bästa målvakter egentligen. Han ligger där, i alla fall topp 5. Och Lukas Kunse gör hål på honom. Hradecki med målräddning. Zanotti undan. Då bygger ut till Zanotti. Zanotti jagad av Antonia. Hargota lyckas få med sig den. Dobbik. Dobbik med 2-1 mot Dortmund.
Artem Dovbyk lyckas trycka dit den med fel fot. Efter bra uppspring av Zanotti, han tar ett löp från hela plan. Har gått och lyckats trycka bort, jag vet inte vem den spelaren var. Nummer 3. Ingen aning. Sen kommer Dovbyk dit med högerfoten och lyckas knoppa in den i bortre. Alltså, hade jag varit en spansk tränare hade jag bara sagt vamos. Nilsson med en bra block. Jeng Wuyong till Matic. Försöker dribbla själv Matic, det är inte bra. Radecki med en bra räddning. Radecki lyckas vifta bort den. 2-1 efter första halvlek. Det finns ju ett byte som kommer att göras. Och det kommer ni få se så fort vi trillar in i andra. Självfallet måste ju lille Lukas vara med sin tvillingbror Fabian på mittfältet. De har ju en kemi som ingen annan. Och Lukas har ju redan gjort det jävligt bra. Och Matic började bli trött, så det är ett perfekt byte. Ut till Dovbyk. Han lyckas inte riktigt få fart på fötterna. Kunse. Block igen. Upp mot Rigotta. Till Dovbyk. Dovbyk upp mot Jordan. Jordan får 3-1! Jag höll på att säga 3-2, men vi ledde redan. Men skitsamma, Jordan gör 3-1. Grytterfurt borta mot Dortmund. Har jag en anfallsuppsättning åt mittfält, eller har jag en anfallsuppsättning åt mittfält liksom? Bevis och prov på att man inte behöver ha de absolut största stjärnorna för att fortfarande ta de galna poängen. Grytterfurt är Bundesligas Leicester City 2016. Tror jag då. Det var 2016 va? Radecki vevar bort den igen. Gör en jävligt bra insats där. Dovbyk började bli lite trött dock. Han signalerade att han behövde ett byte. Så jag tar in Sang Kong-jin. Flyttar upp Jordan på striker. Tänk att vi klarar oss en stund till innan vi gör de sista bytena. Radecki med bra räddning igen. Kunse blockar förvisso Zanottis försök till rensning. Radecki fortsätter rädda. Baumgart tar lite kliv upp. Ah, det gick inte. Så var dock bara den tillbaka till Dortmund. Jocke. Au, vilken satsning. Vilken satsning. Farlig satsning. Men han gör det för att han vet att vi har grabbar som är trötta. Det innebär att vi kan få in lite byten också. Tar ut vår offensiva kraft lite mer. Det var inte våra byten, men där kommer de. Belarabi, Botheim och Hamsik kliver in till Fregotta, Jong Wu-Jong och Kunse. Och Jordan går tillbaka på sin högerkant. Och Zheng Quan-Yin går tillbaka till vänster. Eller går till vänster istället med det. Kunse nickar undan. Hamsik. Upp till Jordan. Till Belarabi. Till Hamsik. Fri bana för Hamsik. Fri bana Hamsik. Fri bana Hamsik. Han lägger in den. 4-1. Resultatet ska vara rätt fast och skrivet nu. Marek Hamsik med sina första touchar på bollen mot Borussia Dortmund. Kliver in och serverar den i bortre. Alltså, jag vet inte vad vi hade för problem i de senaste avsnitten. Men kan detta vara en uppåtrend? It was at this moment he knew. He fucked up. Dahlbert. Offside. Det var det inte, nej. Baumgartel. Upp mot Botheim. Lyckas inte. Karim Adeyemi med boll. Bra block av Baumgartel igen. Han har varit solid i den här matchen. 4-1 mot Borussia Dortmund på sidan i Luna Park. Alltså,
jag kan tyvärr inte annat än tycka synd om dem. Det är, alltså, det är inte en lätt match för oss att gå in i egentligen. De ligger just nu etta, eller låg etta, 19 poäng. Vi låg sexa med 15. Det här är ju en match de egentligen kanske borde ha in the bag. Men jag har signat mina spelare. Jag vet vad de går för. Och de var hungriga denna matchen. Checking. Jag besegrar en motståndare som Borussia Dortmund och gör 4 mål, inget annat än anmärkningsvärt. Kan SPV Grüter Furt fortsätta leverera så bra resultat? Helt ärligt, efter idag så känns allt möjligt. Det blev till slut en övertygande seger efter att Grüter Furt gjorde 4 mål. Tror det kan ha gått annorlunda. Alltså, helt ärligt, jag gick in i matchen med tanken att vi inte riktigt skulle ta full pott. Jag tänkte att vi kanske kan lyckas knappa med oss 1 poäng. Men 3 poäng på Signal Iduna Park, en väldigt vacker arena, väldigt bra fans, fin atmosfär. Jag tycker nästan segermarginalen var orättvis mot dem. Vi var ju det bättre laget, förtjänade att vinna, men all respekt till Dortmund. Varför vi inte ska se mer av Jung Woo Jong? Okej. Tyckte jag att han spelade i princip hela matchen. Jag tror jag tog ut honom i 80 minuter någonting, va? Sista 10 var han ganska trött, så att men han var trött. Laget kommer först. Vi måste hålla liksom så. Jag kan inte ha en trött spelare som springer runt och kanske skadar sig. Jag behöver han resten av säsongen. Das war's auch schon. Vielen Dank. Bitte schön. Nu jävlar ni. DFB-pokalmatch mot Hansa Rostock. Vi har horribla minnen från dem. De slutade sig i förra årets DFB-pokalrun. Jag kommer inte göra samma misstag detta året med att spela highlights, utan jag kommer köra hela matchen. Men det kommer vara med en lite mer surprised starting 11. Vi ses i arenan. En liten spoiler där då, till vem som startar, så att säga. DFB-pokalmatch mot Hansa Rostock. Stade Municipal, omgång 2. Samma omgång som vi blev utslagna förra året mot samma lag. Men det här året kommer vi inte vika oss lika lätt. The keen-eyed viewer kan ju redan se vissa av föreningarna. Man kan associera tröjnummer. Men vissa spelare har förtjänat det. Vissa spelare måste förtjäna det igen. Och den här matchen kan vara bra att visa upp det för. Körber, Anonym, Meissner, Dietzes, Kjär, Fröder, Relin, Schröter, Fröling. Det är ju Nils Fröder. Han fan, känner man ju igen från Allsvenskan. Ingen som pröger. Nu till den truppen vi alla väntar på att se. Vi alla vill se spela. Leopold Singele, Dalbert, Rogota, Kunze, Larsson, John Bojong och Giannini på bänken. Med Kovacevic, Zanotti, Bell, Nilsson, Bora, Lukas Kunze med kaptensbinden, Alexander Prass, Sonny Kittel, Kang Song-jin, Erik Botheim och Afemiko Pululu. Pululu har hamnat på reserverna efter de stora anfallsvärvningarna. Så det här är en match han kan få visa upp sig att, ja, men fan, han ska faktiskt få behålla sin plats och fortsätta att följa med på matcherna. Och Lukas Kunze, han har fan gjort sig förtjänt av kaptensbinden i cupmatcherna när vi inte kör med Brandimir Hagota. Så jag hoppas att det kommer bli en gediget jävla bra match. Vi kör igång.
Au! Polulu försöker sig med en liten roulette. Kittel. Tillbaka till bottime. 1-0, 3 minuter in. Det är så här vi ska spela. Det är så här fotboll ska spelas. Alltså, det finns inte mycket mer att säga. Polulu bakom den till bottime. Bottime, 2 touch, serverar han i bortre. Hansa Rostock i det här tempot, vet ni fan, alltså det kommer vara 19-0. What did he say? Simon Rein. Oh, fancy footwork. Kovacevic med morgänning. Kovacevic med nästa. Fy fan, man spände skinkorna där alltså. Båttime upp till Sonny Kittel. En mot en med målvakten. Nej! Han har tittat så mycket på Giannini och fucking Dovbyk och Hörgotta videos. Kovacevic med säkra händer. Ut till Polulu. Polulu upp till Sonny Kittel. Slår bort den till Kang Sung-jin. Kanske inte tar ett kliv in, upp mot Erik Botheim. Slår fram den till Kunse. What the fuck, han missar sitt första skott någonsin, tror jag. I say, hold up, wait a minute, something ain't right. Oh, the pressure, kaptensbinden. Jag ville bara ge honom en liten så. Att, alltså, du fattar inte hur viktig du är för mig egentligen. Och det gick till skallen kanske. Nej! Åh, alltså jag måste sluta använda X. Jag får inte glidtackla. Jag måste lita på Kovacevic istället. Nu får vi lita jättemycket istället, plötsligt. Han tar den. Bora var undan. Fick inte långt, jättelångt. Vinner tillbaka nästa dock. Nej, domaren. Nu jävlar får vi se. Vem är bra på frisparkar? Sonny Kittel. Han vann den, då kan han få ta den också. Ska vi se. Vi gör en sån. Lite för hög. Kanske lite bred också. Jag slår alla mina frisparkar med Christian Eriksen annars, så att de är livsfarliga. Alexander Prass. Oh! Det är ju fara. Kovacevic har koll, mannen. Upp till Erik Botheim. Nej! Han slappnar av lite för mycket. Vi kliver rakt in i andra halvlek. Inga byten. Båttime hinner inte dit.
Ultras vinner den igen. Rick Botheim försöker få tillbaka den till Kittel. Bell vinner. Ingen bra nickduell dock, men... Zanotti. Det är för öppet. Bell har lämnat position. Bell. Sebastian Bell. Hansa Rostock. I det här tempot. Vet ni fan alltså, det kommer vara 19-0. I och med det målet gör vi ett femmannabyte. Hela offensiva linjen går ut och våra mittfältare utom Lukas Kunse. Fabian Kunse har gått där på mittfältet. Giannini, Larsson, Zheng Wujong och... Inte vad fan, det var färdigt där. Förlåt. Giannini ner till Hagota. Hagota. Hagota drar den och det är en räddning. Lukas Kunse fick även ge upp kaptensbindeln när Hagota klev in. Ganska självklart. Det är han som är lagkapten. Lukas gjorde ändå en bra insats under den första timmen. Jordan med inlägg. Mot Bell. Nickar i ribban. Nilsson. Ner till Kunse. Åh, Kunse fucking visar varför han skulle få vara lagkapten i matchen egentligen. Lukas Kunse 2-1. Jag tror fan att i den här takten kommer han vara vår bästa målskytt den här säsongen. Lukas motherfucking Kunse. Den absolut bästa mittfältaren i hela Tyskland. Jag bara väntar på att... är det Nagelsmann som är Tysklands förbundskapten nu? Eller vem fan det är? Ska jag ringa och säga du, jag behöver ha Kunse alltså. Vi kommer inte klara oss utan honom. Branne vinner tillbaka snabbt. Upp till Giannini. Giannini tar några kliv för långt kanske. Ut till Zheng Wujong. Tillbaka mot Bora. Får fram den till Zheng Wujong igen. Slår över den till Jordan. Nickar ner den till Rigotta som inte lyckas för dit foten. Kunse vinner tillbaka den. Jordan får den direkt. Bak mot Rigotta. Rigotta! Åh, vilken räddning! Vilken jävla räddning! Stenhårt skott längs marken. Målvakten lyckas komma ner och få dit en hand. Jordan med inlägget. Bell vann inte första. Vi vann inte andra. Nilsson vinner nästa. Lukas Kunse där igen. Kunde vatt. Jordan vinner tillbaka. Ut på kanten med Jordan. Vi vinner till hörna. Bell upp i nickduell. Vinner inte. Branne nickar ner till Zheng Wujong. Skjuter. Åh, det är en till fin räddning. Giannini försöker hålla kvar bollen där uppe. Men lyckas inte få glidtackling på rätt plats. Bell på rätt plats. Brandemir Hagota ut till Zheng Wujong. Zheng Wujong slår den mot Jordan. Jordan in till Giannini. Giannini! Oh, vilken räddning! Alltså, vad har de för målvakt? Vill han ha ett kontrakt eller? Zanotti på höger hörnan. In mot Bell. Lyckas inte komma upp i nickduellen. Branne lyckas inte. Alltså, varför gick han inte tillräckligt snabbt ut då? Hade han bara gått ut snabbt så hade han kunnat nå den. Skitsamma dock. Vi lyckas vinna. Det var en tuffare match än Dortmund.
det var det. Det var inte förväntat. Men vi lyckas knipa 2-1 resultat mot Hansa Rostock. Lukas Kunse, vår centrala mittfältsgeneral. Han är lika älskad av fansen som han är av tränarstaben. Han är en fantastiskt trevlig liten kille alltså. Nils Körber dock. Målvakten mot oss. 6 stycken räddningar. 2 insläppta mål. 8 skott på mål. Jag vet inte fan dock, alltså, men inte... Kovacevic gjorde 4. En från fast situationer. Jag vet inte fan om ni fick se alla dem, för jag tror vissa var rätt tama. Men om ni fick se dem så får vi se det i redigeringen. Danke, dass Sie direkt nach dem Spielende für ein paar Fragen zu uns rübergekommen sind. Snälla, in English please. Tack vare denna segern är ni vidare i DFB-pokal. Tror ni kan vinna hela alltet? Alltså... Det är lite för tid att spekulera. De slutade oss förra året, vi slutade om detta året. Det kan gå hur som helst i DFB-pokal, det finns många lag. Det var en tät match, men ni drog längsta strået med ett mål i andra halvlek. Vad tror du fällde avgörandet idag? Ska vi vara helt ärlig, Lukas Kunse. Nej, men skämt åsido. Han är en bra spelare, men vi var det bättre laget den gången. Det är inte svårt, alltså. Vi lyckades, vi gjorde det vi skulle göra. Grabbarna är glada. Meissner var en av de bästa spelarna i Rostock idag. Hur svårt var det att få hål på deras defensiv? Alltså, ska jag vara rent ärlig. Det var inte Meissner jag var mest orolig över. Det var deras målvakt. Han gjorde det han skulle göra. Men vi spelar bara vårt spel. Grabbarna vet vad de ska göra. När de går ut på planen så ska de ge 110%. Idag så tyckte jag de gav 120%, vissa av dem. Det var så, så. Vielen Dank. Bitteschön. Då ska vi ta och ge oss in i nästa match igen. Det händer inte så mycket utanför matcher mitt i säsongen. Men vi är ju i oktober redan, snart november. Så att vi kommer trilla in i januari innan vi blir tårt av. Tabellen tänker vi ska kika lite på. Den är högst oväntad egentligen i mina ögon. Men vi har lyckats med det. Vi ligger på en tredje plats. Samma poäng som Bayern. Men med fler insläppta mål, fler gjorda mål också. Så deras målskillnad är bättre. Hamburger, som klev upp med oss, ligger 8 till och med. What the fuck? Fan vad vi gör, det bra i Bundesliga. Zweite Bundesliga-lagen. Vi har en ganska bra placering gentemot botten. Köln, som vi hade problem med. Mot Köln, vi tog dem 3-1, okej. Okay. Då var det inte så stor problem med dem. Jag tror inte vi har mött de andra lagen som är där nere i botten alltså. Men eller vänta, vi ska möta ett av dem. Frankfurt ligger ju på 14 plats. De har inga vinster. 8 oavgjorda och en förlust. Så ja, chansen är ju att vi kommer att ta 3 poäng mot Frankfurt. Chansen är att de kommer att överraska och köra över oss. Det har varit problem mot bottenlag förr. Vi får se hur det går. Eintracht Frankfurt ställer upp med vad som ser ut som en ganska stark startelva. Jag har gjort lite modifieringar jämfört med vår vanliga startelva. Men den är sig själv ganska lik, vill jag säga. Inte stora förändringar. Det är lite på mittfältet. Som vanligt så brukar Fabian Kunst och Matic skifta lite grann. Den här matchen får Fabian starta. Men Hradecki, Dahlberg, Nilsson, Baumgartner, Zanotti, Kunst och Gotta Prass.
Jengo Jong, Dovbyk Larsson. Standard. Prass för start istället för Hamsik förvisso. Kovacevic, Bora Hamsik, Kittel, Kang Sung-jin, Kunze, Botheim. Matic hade ett hembesök han var tvungen att göra. Så han lämnades utanför truppen idag. Han kommer att vara tillbaka till nästa match igen. Trapp, Smolic, Ungunen, Subelia, Alidu, Götze, Aronsson, James, Kaolo Muani, Conway och Rui Diaz. Daniel James på den högra kanten kommer att vara farlig. Det är tur att jag har Dalbert som kan matcha pace lite grann. Ramaj Lenz, Almas, Keane, Kjær. Har de Simon Kjær på bänken? Den är galen. Skitsamma. En match. Vi är tillbaka på Stadion Aumbauer. Jag kommer inte ihåg vad fan vår stadion heter nu. Det var så länge sedan jag spelade. Stadion Aumbauer. Något sånt är det. Jag borde kika till början. Jag satt och kliade mig under ögat. Skitsamma. Vi kör igång. Stadion Aumbauer är det. Albert, jag sa precis att du hypat att du skulle kunna klara av James. Hadecki, vaket i målet. Precis så där. Jordan in till Dobbyk. Dobbyk nickar utanför. Artem Dobbyk. Det är tight utanför stolpen alltså. Jeng Bojong missar. Kunze jagar. Förbi Jeng Bojong igen. Prass. Dalbert är där. Upp mot Jeng Bojong. Jeng Bojong med långa kliv denna gången. Nej! Lyckas inte få förbi. Larsson. Upp mot Dovbyk. Snabbt spel. Snurrar runt. Och lägger den i bortre. Kevin Trapp chanslös. Dovbyk 1-0 för Greuther Fürth. Alltså. Det är det. Jag vet inte. Med tanke på att jag har förlorat så stenhårt förvärvklass. Borde jag kanske öka det ultimat. För vissa situationer känns det nästan alldeles för lätt. Men om jag kör ultimat så kommer vi fan trilla ur Bundesliga. Det ser så lätt ut, men alltså det är fan inte lätt egentligen. Det är bara att mina spelare är så jävla gedigna. 5 mål på 8 matcher, Artem Dovbyk. Misskalkulerade den tacklingen rätt gravt. Men Nilsson är där och vinner upp den då, det är lugnt. Zanotti. Shit. Miscalculation igen. Är det? Nej, det var inte. Jag trodde det var Götze som gjorde sitt första för säsongen. Men det är Conway. Men fortfarande, det är inte bra. Vi ska inte släppa tipp på de lägena alltså. Vi får första. Men inte andra där alltså. Det var vaket av Conway. Hadecki hinner inte riktigt få rätt ställning på sig. Men han går för den. Dalbert ut mot James nu snabbt som fan. Missar den. Jocke. Missar den också. Hadecki. Nej! Alltså herregud. Den jävla Conway där igen. Han är vad vi beskrev på min grundskola. En Fisher. Han står bara och fiskar. De andra gör hela det tunga jobbet. Han bara står på rätt plats och bara petar in den. Alltså det är... Fy fan alltså. Jag ska aldrig säga att det är för lätt att spela FIFA igen. Fy fan, usch. Alltså helt ärligt. Okej. Okay. Hur länge ska Alexander Prass vara borta nu då?
ta odds och bets i kommentarerna. Frågan är om vi ska till en hamstrick eller Lukas Kunse på den. Kunse 96, hamstrick 100. Men då låter vi Kunse vila lite till. Han gjorde jävligt mycket för matchen. Hamstrick får kliva in. Nu är truppen som vanligt igen. Prass ut på bår. Hamstrick in på ben. Förhoppningsvis får han stanna på ben också. Django Jong. Lyckas inte. Varför får jag inte göra andra skillmoven? Så jäkla nära. Jäkla nära alltså. Efter lite halvtidsvila så spelar han inte lika sliten ut. Så vi fortsätter med samma trupp. Hadeki. Vi är på att tabba oss igen alltså. Zheng Wuyong får inte ner riktigt bra bollkontroll. Hadeki! Vi klår Bayern. Vi klår Dortmund. Med 14 tabellsplacerade Eintracht Frankfurt som inte vunnit en match på 9 matcher. Tyvärr, men det, alltså det kommer att tearas ett new asshole på de flesta spelarna efter den här matchen. Alltså det är... Nej. Jag säger bara rent och sagt, fy fan, nu är det dags för byten. Lukas Kunse mot Targotta. Erik Botheim mot Dovbyk. Och Kang Song-jin mot Larsson. Ah, men så svettar, alltså ooooooh. Era fucking svettiga små grudor alltså. Kom igen nu grabbar, ryck upp er för fan. De kör fembackslinjen nu istället. Mick in i matchen med trebacks. Men alltså kom igen nu. Nu får ni fan ta och rycka upp er på riktigt. In till Hamsik. Sådär ja. Ta bollen för fan, vi har inte tid med att ta skit nu Hamsik. Eller så sparkar de en gång till. Kunse, mittfältsmaestro, Hamsik, 4-2. Kör vi igång snabbt. Momentum nu grabbar. Till Marek Hamsik. Men alltså på riktigt! Vad fan är det för jävla sjuka mittfältare? Vad är detta? Lukas Kunse. Alltså han gör mål igen. Det är bara en consolation. Det är det. Det har du helt rätt i fucking Alan Smith eller vad du är nu heter. Det är fortfarande Martin Tyler and Smith. Det är de andra. Zanotti in till Kunse. Kunse smäller den. 84 minuten. 3-5. Vi ska inte bli klådda på hemmaplan på detta sättet, grabbar. In till Hamsik. Hamsik upp till Kunse. Kunse igen till Botheim. Varför skjuter du med vänster? Du är högerfotad. Hur fan tänk? Hur går tankegångarna där? Jag har en bra fot och en dålig fot. Jag väljer att skjuta med den dåliga. Alltså på riktigt. Kang Song-jin till Nilsson. Fram till Dalbert. Dalbert. Nej! Ribbträff! Hur?
Nej! Grabbar, kom igen! Alltså, kom igen! Det där är fan exakt min reaktion också, Kangsungin. Den ska sitta. Då... Du fick det serverat på Tiller för att Kangsung! Ja, vi skickar in en ny. Ja. Alltså jag är trött. Jag är trött på sånt här. Hur fan går vi från 4-1 Dortmund till 2-1 Hansa Rostock till 3-5 mot Eintracht Frankfurt? Mm. Ja, kör igång frågorna. Trots att ni gjorde matchens sista mål så förlorar ni matchen. Vems fel är det? Ska vi helt ärlig? Vet ni fan. Vår taktik har fungerat alla andra matcher. Eller ja, den fungerar 50-50 gångerna. Jag ska inte säga alla andra, men jag har förlorat några matcher också. Men jag fattar att vi förlorar mot bottenskrapet, alltså. Så skit. Jag vet att det är där vi ska ligga egentligen, men jag vet inte vad som händer. Mina spelare de behöver vakna. De måste fatta att det är de som ska passera planen. Jag kan bara göra det de små finjusteringarna, slänga in den här spelaren, lägga till den där. En tuff match idag. Vad tror du gick snett? Spelet. Det är alltså så. Det är spelet. Spelarna följer matchplanen. De spelar som vi skulle spela. Så jag är helt enkelt inte säker. Jag vet inte vad som gick fel. Vi var förberedda och vi hade planer på hur vi skulle göra, men det gick inte. Rui Diaz var den bästa spelaren i Frankfurt idag. Beror det dåliga resultat på att inte lyckas stoppa honom? Nej, det beror på att Frankfurt är små råttor som inte kan göra mål utan att bara passa in dem. De kan inte göra några egna dra sig igenom eller skit och utmana en mot en eller något sånt, utan de bara står och svettar hela tiden. Och de är tillräckligt bra för att vinna matchen. Det har ni sett. Det var en minst nu denna Bundesliga-säsongen, det är tyvärr mot oss. Så att vi får se på vad vi kan göra bättre helt enkelt. För dieses Gespräch. Ja. Fuck you. Det är någonting med våra spelare. Och att inte vilja spela över en halv säsong. Om inte jag räknar fel nu, så innebär detta att Alexander Prass, vår nyvärvade centrala mittfältare, som bara har spelat 4 matcher för oss, är borta resten av fucking säsongen. Säsongen är jag relativt säker på slutar i maj. Om inte jag är helt fel, 10 plus 7 blir 17. Vilket innebär att du ska ta bort 12 för att året tar slut den 12 månaden. Då har vi 5 kvar. 5 månader in på första året, det är maj. 28 maj. Alexander Prass är borta resten av säsongen. Matchdags igen. Vi trillade ner lite placeringar efter förra matchen. Mainz ligger nu för oss. Bayern München har trillat ner också. Dortmund 2, Leverkusen har hoppat upp till en första plats. Men de har en match mer spel än oss andra. Men de är fortfarande 5 poäng före mig. Om jag vinner kan jag kanske få tillbaka min fjärde plats. Men det är ingenting som är säkert inför denna matchen. Vi kan ta lite pressfrågor. So, ich danke für Ihre Geduld und darf dann um Ihre Fragen bitten. Ni har spelat bra hittills den här säsongen och har goda möjligheter att undvika nedflyttning. Har ni tillräckligt bra bredd i truppen för att kunna fortsätta så här? Alltså, jag har 2 stycken spelare ute med korsbandsskador. Eller något form av främre där i knät. De är borta länge. Men hela truppen måste hjälpa till om vi ska nå dit vi ska. På pappret tycks Hertha Berlin och Greuther Fürth vara ungefär jämbördiga. Hur ska ni ta er an matchen?
helt ärligt, vi går in med samma inställning och mentalitet som de senaste matcherna. Vi vill vinna. Jag sätter ut en stark trupp. Det kommer vara lite förändringar i truppen. Tyvärr så har en spelare bett om att få åka hem till familjen. Det var lite kaosproblem. Så att jag hoppas att det ska lösa sig, att han kommer tillbaka till nästa match. Men det får ni se på pappret när vi väl kliver in på arenan sen, va? Men vi har fokus på att spela bra den här matchen. Era resultat har varit lite blandade på senare tid. Hur är det som tränare reagerat på den berg- och dalbanan? Ska vi helt ärlig. Ni som hör mig inne på arenan, ni hör att jag står och skriker. Jag är arg. Jag vill att vi ska vinna. Jag vill så jäkla mycket för den här klubben. När de anställde mig för ett år sedan så visste de att jag brann för att vi skulle ta oss till Bundesliga och ta oss tillbaka till finrummet. Vi är i Bundesliga, men nu är jag bara hungrig. Jag vill ha mer. Jag vill ha Europaspel. Jag vet att vi kan åstadkomma det. Det kan vara att vi kommer behöva plocka in fler spelare i januari. Men vi har inte budget till det heller, utan det kommer att finansieras av att potentiellt några av våra stjärnor kommer att få lämna. Men det är ingenting vi ska tänka på nu. Mina stjärnor och mina stjärnor. Jag tycker om grabbarna. De tycker om mig. Vi har största respekt för varandra. Jag tror att vi kommer att spela bättre snart. Det är så simpelt helt enkelt. Und das war es für diese Pressekonferenz. Ich danke Ihnen allen herzlich. Bitte schön. Glöm inte scanna biljetterna. All eyes on one man. Three goals in his last three games. Ja, men det är inte sånt jag vill veta innan matchen, alltså. Att Serdar är bäst i världen just nu. Att han är high on the fly. Men det är sånt jag får leva med helt enkelt. Bundesliga på Olympiastadion mot Hertha Berlin. Min gamla mattelärare favoritlag. Det är sin sak, men de har inte riktigt varit på topp många år. De som är keena i den ser att det är en ny anfallslinje, eller en gammal anfallslinje, vad fan vi kallar det. Det är förändringar i truppen igen, som vanligt. Svolov, Mittelstedt, Uromovic, Rogel, Agur, Serdar, Botje, Spina, Balikwisha, Nketia och Richter. Christensen, Kempf, Maulida, Kanga, Dardi, Slitti, Neidlechner. Jag vill säga en bra trupp, men jag kan inte säga om det är en bra trupp egentligen. Kovacevic i mål för oss. Dalbert Nilsson, Bangvall, Zanotti. Agota, Matic, Hamsik. Kittel, Botheim, Pululu. Det är Hadecki. Han har åkt hem till Finland över veckan. Eller över helgen eller så. För att, ja, vi behöver inte gå in på detaljer. Kovacevic, han hade säkerhet mot Hansa Rostock. Så jag hoppas att han ska kunna hålla det idag också. Sen, offensiven funkar ju inte alls i förra matchen egentligen. Så jag tänker att vi startar med Botheim och Pululu och Kittel. Hoppas att det funkar. De andra grabbarna satt ju på bänken. Det såg ni. Och Kunze startar på bänken också. Han är lite trött när han får spela hela tiden i princip. Men han kommer göra en appearance i andra halvlek. Kittel. Till Branne. Branne! 1-0. 7 minuter in och Branne Mjörgott har introducerat oss. Precis som det ska vara. Så jag gryter fort första målet. Men det har inte alltid hjälpt i alla andra matcher. Jag hoppas att det kan hålla i denna matchen dock. Han glider igenom försvaret så jävla akert och slår den rakt in i bortre. Svolov har ingen chans. Offside, tur. Baumgartel till Zanotti. Pululu, Botheim.
Agota, Amchik, 3-0. 1-0 menar jag. What the fuck? Vem fan tror jag är? Göra två mål på mindre än 11 minuter och göra den tredje i elfte. Nej. 2-0, Marek Amchik. Grabbarna har tagit det till sig. De vet att förra matchen inte var acceptabel. Det är det här jag vill se. Det är så här vi ska spela fotboll i Grytorfurt. Kovacevic. Gubben. Det måste du hinna ut på alltså. Luleånga. Zanotti. Upp i pace nu Zanotti. Missar bollen. Kovacevic, alltså på riktigt. Varför, alltså helt ärligt, vad är det med alla Bundesliga-lag som inte kan spela fotboll? Att de måste bara sweata hela tiden. Liksom, han andra kunde tagit ett extra kliv framåt och skjutit själv, men nej. Han har gjort hattrick på mindre än en kvart. Eddie Nketiah har gjort hattrick på mindre än en fucking kvart. Alltså, tyvärr, men... Det är inte acceptabelt detta. Det kommer vara jävlar i det byten, ska jag lugnt säga. Kittel. Men Kittel, kom igen! Hamsik missar. Fortsätt jaga. Kovacevic, äntligen en räddning. Men vad är det för någonting, Dalbert? Alltså, på riktigt. Kovacevic, jag trodde han skulle få skjuta den. Herregud. Branne missar igen alltså. Kom igen grabbar. Kom igen nu, det får inte hända. Sånt här får inte hända. Andra halvlek kommer det vara drastiska förändringar. Jag tror att vi kommer ha en debutant också faktiskt. No, God, please, no! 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 Men det får ni se nu när andra halvlek sparkar igång. Jag har gjort ett defensivt, ett offensivt och ett målvaktsbyte. Zingerle gör sin debut för klubben. Mellan stolparna. Jordan Larsson går in som högerytter. Och Sebastian Bell kliver in istället för Jocke Nilsson. Sebastian Bell hinner inte dit. Hamchik missar. Baumgartel missar igen! Alltså! Zanotti lyckas få iväg den. Ja men på riktigt, alltså varför går aldrig mina passningar fram när jag gör sådana? Då går passaren till Nketiah igen. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Vill du någonsin spela fotboll igen? Jag vill att du svarar ärligt nu, Ziegler. Vill du någonsin spela fotboll igen? För får du ett skott rakt fucking på dig. Du står vid stolpen. Du står precis in till stolpen. Du får ett skott rakt på dig. Hur låter du den gå förbi dig? Du, jag håller med. Det är extremt stoppable. Du viker undan. Du böjer dig ner. Alltså.
Sebastian Bell. Nu helt kört. Dalbert! Med världens jävla... Oh, det är VM-klass på den tacklingen alltså. Ja. Jag kommer göra någonting jag aldrig gjort mot en spelare efter den här matchen. Det är jävligt synd också. Men alltså det håller inte. Du kan inte kliva in, få två skott rakt på dig och släppa in båda två. Bytena sker där också. Dovby kliver in och Lukas Kunse kliver in. Baumgartel, du måste hinna. Ja. Alltså det är helt absurt. Det är helt jäkla absurt. Den första bollen han är på, men han viker bort från den igen. Alltså helt ärligt. Hradecki kommer aldrig mer tillåtas familjeledigt eller något sånt. Alltså, det är ju rimligt om farmor dör eller vad fan det är som händer. Han får inte lämna Grytefurt nere. Ranemir Hrgota, tröstmål. Jag vill inte ens se det fira Hrgota, alltså det är... Det är alldeles för deppigt nu. Men alltså... De har en spelare som bara springer igenom. Men vad gör? Alltså helt ärligt, ni bara ger tillbaka bollen. Ni vet att målvakten inte kan rädda en boll för att rädda livet på någon. Ni måste sluta ge bort bollen i vårt straffområde. Alltså... Baumgartel, han har slått alla bollar på en medspelare eller tillbaka till dem. Om Sigler får över en trea i matchbetyg så är det helt absurt. Ja, de bara får undan bollen nu. Vi ska inte släppa in åttan i alla fall. Det är en sak som är jävligt säkert. Ni får svara för era liv för att inte nå åtta. 7-3 mot Hertha Berlin. Hur i hela fridens namn? Alltså... Mm. Jo tack, jag kommer ha mycket att göra. En sak som är jäkligt klar dock. Och det ska ni få se efter matchen. Jag kommer inte berätta det för dem i intervjun. Vad det som kommer att hända. Men det är en spelare, han kommer inte få åka, han får inte följa med bussen hem. Danke, dass Sie so kurz nach Abpfiff vor unsere Kamera gekommen sind. Jag har gått spela bra men lyckas ändå inte reda från förlust idag. Har du någon kommentar? Ja. En läropeng detta. Det är... Trött på det. Vi måste börja vinna matchen igen. En tuff match idag. Vad tror du gick snett? Allt. Spelarna följde verkligen inte taktiken. Ingen passning fram. Det är... Vi måste bli bättre. Vi måste bli jävligt bättre och det är på snabb tid som in i helvete. En förlust mot Hertha Berlin kommer minst sagt överraskande. Har du någon kommentar? Egentligen inte överraskande. Vi ska vara ett bottenlag i Bundesliga. Vi har haft mycket tur hittills. Men vi kan inte vinna mot lag som Dortmund och Bayern och tro att vi
sen ska kunna coasta, uppenbarligen. För det är det, det känns som mina spelare gör. De tror att men, vi vann de matcherna så har vi vunnit Bundesliga. Det har vi inte. Vi har en hel säsong kvar. Så överraskande var minst sagt dåligt. Det är, vi borde vinna mot Berlin också. Sen att vi kanske inte ska, eller folk inte tycker, den här femma. Ska jag gå och slita bort en spelare bara. Du är nog den sämsta målvakten jag någonsin använt på ett FIFA. Du får skott skjutna rakt på dig. Och du bara absolut vägrar att ta bollarna. Tyvärr så har jag inte tillräckligt mycket pengar för att slita ditt kontrakt ifrån dig, uppenbarligen. Men du kommer aldrig se solljuset på en Greuther Fürth-match igen. Det är en sak som är jävligt säkert. Med det sagt så tackar jag för att ni tittar på denna videon. Jag ska se om finanserna tillåter att ni kanske kommer få in en fjärde målvakt. Men det och mycket mer i nästa avsnitt. Tack för att ni tittat. Ha det så länge. Hej då.